När Lina eller hennes kollegor vill skicka information till vårdnadshavare i de grupper som hon är kopplad till så är det enkelt att gå via snabblisten som man ju hittar överallt i Unikum oavsett var man är någonstans. Om man är under samtalet, stödinsatser, på gruppens startsida och så vidare så finns alltid högerlisten tillgänglig. Och här väljer man Skapa nytt och Meddelande. Och här kan då Lina välja att skicka meddelande till alla de grupper hon är kopplad till. Hon kan också välja att skicka till vårdnadshavare, till barn i de grupperna. Det går alltså att välja ett eller flera barn. Då markerar man dem eller då till en eller flera grupper. Och här väljer vi till Isbjörnarna. Och där går det då smidigt att lägga in en rubrik. Och till varje meddelande så går det att lägga in bilder, texter, filer. Man kan spela in meddelandet, informationen som man vill ska finnas här. Man kan också spela in med video eller lägga in en befintlig video, lägga in galleri av bilder eller länka till en film som man har på Youtube. Här lägger Lina in en bild. Och då kan man också lägga in en bildtext. Och sen kan hon även lägga in den informationen som hon tycker behöver finnas i det här meddelandet. När informationen är inlagd går hon till Nästa. Och här kan hon välja vad det här är för typ av meddelande. Och I det här fallet så tänker hon sig att det är ett meddelande. Och välja mottagare om det är så att hon tycker att även den andra gruppen ska få det här. Och sen så visas för kan hon markera eller avmarkera dem som i de här grupperna som ska ta del av detta meddelande. Det går också att tillåta kommentarer. Man kan skriva frågor kanske på den informationen som har skickats ut. Och då ser alla de frågor och svar som det kanske kommer att vara till de som har fått det här meddelandet. Och Lina vill också att hennes kollegor ska kunna redigera och gå in och ändra eller lägga till sånt som är nödvändigt i den här informationen. Och sen så väljer hon att publicera till två mottagare. Då ser man här att det är till gruppen Isbjörnarna och Solrosen. Och vi kan kika på hur det här meddelandet ser ut. Och då ser vi vem det är som har skickat och vilket datum, innehållet och att det är också är möjligt att skriva kommentarer. Längst upp här ser vi också vilka roller i de här grupperna som tar del av meddelandet. Och klickar man på 0 av 11 här så ser vi vilka personer det är i de här grupperna. Och Har Peter eller Therese till exempel läst så kommer det att bli grönmarkerat. Sen går det alltid under fliken meddelanden, antingen i gruppen eller ifrån sin startsida på meddelanden kan man då kika på de som man själv har skickat. Om det är så att man då vill gå in och redigera det här, då klickar man på Redigera. Man kan också under den här fliken kika på sina tidigare utkast som man kanske har gjort och gå in, öppna upp, redigera och lägga till det innehåll som man vill att den ska ha. Och vårdnadshavare de kan ju ta del av skickade meddelanden antingen på webben i Unikum eller i appen Unikum familj. Och då ser vi att det finns tre meddelanden. Alla tre meddelanden ligger här och vårdnadshavare får ju en pushnotis när man publicerar ett meddelande. Så kan vi öppna och ser det på det här sättet och då kan också vårdnadshavare skriva en kommentar om de önskar. Och då får personalen en notis om den kommentaren så att man kan gå in och svara an på den.